Nej, jag glömde min kaka. Nu kommer den lyra. Förlåt att jag är sen. Du är inte sen. Nej, jag är inte. Åh nej, min klocka har stannat. Jo, du är definitivt sen. Men det gör inget. Jag hade så mycket att bocka av på min kom ihåg-lista. Det är därför jag är sen. Jag har en kom ihåg-lista så att jag inte ska glömma något. Köpa nya skor. Klart. Ursäkta? Åh, förlåt. Jag bara pratar för mig själv. Det gör jag för att komma ihåg bättre. Jag pratar också för mig själv. För att komma ihåg bättre. Och för att komma ihåg vad det är för dag så tittar jag på min tidning. Vad menar du? Det står onsdag. Onsdag. Ja. Onsdag? Ja, det står så. Jag har ett viktigt möte på onsdag. Det är onsdag idag. Jag visste att jag hade glömt något. Adjö. Har jag glömt något? Harrys biljetter till operan. Klart. Och till sist, träffa Jemmy och Harry på kaféet klockan 2. Så Harry, här är 2 biljetter till operan. Tack. Det är bara ett litet problem. Ett problem? Ja, det här är inte mina biljetter. Är det inte? Nej, de är mina. Åh, just det, Jemmy, förlåt. Nej, det är lugnt. Så du ska gå på operan? Det låter kul. Ja, jag tänkte fråga om du vill gå med mig. Jättegärna, Jemmy, tack! Hörrni, jag har också köpt en biljett till operan. Nu kan vi gå tillsammans. Det är ju fantastiskt! Ja. Grymt. Jag skriver upp det på min kom ihåg-lista. Gå på operan med mina bästa vänner.